tycker Huddinge redan har visat att de rullar upp här i avfallszonen utan att leta. Ja, såg målvakten någonting där? Nej, han hade ansiktet fullt av Viktor Andersson tror jag. Riktigt kreativ uppställning som är riktigt, riktigt bra på att öppna ytorna. Det där är ju karaktäristiskt för den här femman. 1-0, Robin Sjören. Och jag fick skällning av Viktor Andersson förra matchen för att jag fick till det fel när det gällde passningsläggare. Men här var det ganska tydligt att det var Viktor Andersson och Måns Kryger som spelade fram till det där. Titta på det där då. Ja. Plötsligt ner och så en fram. Sen kommer stuckande. Ja, det är riktigt snyggt. PP5 här tror jag. Jajamän. Ska vi se. Får vi en repris eller har vi en ny variant? Det här är exakt samma. Ja, det är... Fast den gick ut i slottet. Fabian Lund som fick ta avslutet. Den här gången höll Arlanda koll på Sjören. Han kom in där. Pucken går som på ett snöre. Här har vi. Det var inte ens svårt tyvärr. Nej, det var en, nästan en felträff. Andreas Svanberg. Allt annat än... 2 minuter från crosschecking. Allt annat än mål nu måste man väl. Ja, om det gäller att Huddinge fortsätter att hålla samma tempo i powerplay-spelet tycker jag. För att 5-3-spelet har jag i flera år. Faktiskt ända sedan den tiden när Fredrik var här sist som tränare tyckte varit ett problem. Och kanske till och med innan det. Att jag tycker att tempot går ner alldeles för mycket. Ja, för lite visst. Rörelse och skapar inte lägen. Här skapar man lägen. Viktor Andersson får stå länge och sikta in sig. Vi kollar. Kryger lägger en spelet. Kryger får loss den till Andersson. Tillbaka till Kryger. Han får in den till Lund. Han får den till Andersson. Ja, rullar runt bra de där tre. Sjören. Lyckas få in den. Hörde ända hit att Irhage var på den pucken. Men det var kamp. Ja. Kommer där Wings skrymten. Ja, kommer i sitt första läge. Oj! Och gör en reducering. Det var en rolig match eller lite annat. Ja, absolut. Får ett... Så här såg det ut. En nick vid sidan av. Och jag tyckte det var ego att skjuta där, men han hade ju bra fjol. Lite chanspassningar nu. Jag ser om inte han... ja, precis. Jag tror att det var i slutet på bytet. Det var inget roligt att gå till anfall när man är helt slut. Oj! Nej, jag tog ingen för det. Oj! Jamen! Och helt plötsligt har vi 4-2. Där. Jätte härligt skott. Det sitter precis där jag ska göra. Mestadels Huddinge som förde spelet och Vallentuna fick ett par små chanser här och var. Simon Stensson. Och där gör Huddinges nyförvärv sitt första mål i Huddinge-tröjan. William Wallén. Efter ett avslut. Det här såg du. Från Simon Stensson. Ja, det är riktigt starkt och vaket att snappa upp den där returen och bara runda Girhagen. Oj, är öppen gata. Marcus Gren. Ja, där kan det bli straff. Det blir det där. Måste Huddinge skärpa sig och inte slarva bort en massa mål i onödan.
Hallgren in, kommer på bort till stolpen där. Ja, den går in. Riktigt snyggt spelat. Där rallen. Här kommer han full mutter. Alla tittar på Wallén, ingen har koll på att Dahlberg Karlsson kommer där med väldigt öppen gata där. Oj, vad snyggt, vad snyggt. Det såg en lång väg att den här skulle komma. Där såg det ut. Flush och Vann har genererat. Men man får inte ta den typen av utvisningar när man vet att de kommer. Det skulle jag faktiskt vilja påstå är dåligt. Det har ju en 20-åring som är full med testosteron och blir lättkränkt, va? Då är det inte... Ja, då är det... Då är det på igen. På igen till Viktor Andersson. Hur det såg ut? Alltså nu, de spelar jättebra, Huddinge. Eller hur? Ja, det är... Men sen ser man ju att... Backen där. Gren, tar den, Gren. Han kom med skottet. Det är för lite rörelse på spelarna framför nu. Där kom lite rörelse. Var det för rent? Nej, det kan det inte ha varit. Vi tittar vem det var. Vi tittar vem det var. Jag tror att det är... Nej, det där är väl Fabian. Jaha. Och passning av Kygge där. Ja. Ja, nu såg jag den frågan här. 5-4 nu, en halv minut till. Är det tvåsiffrigt eller klarar man sig undan det? Det är rätt. Det är ju lite av en... Nesa. Ja, det är en nesa att åka på tvåsiffrigt bakåt. Det gick ju fort, så titta på repris. Jonasson. Wallén, Jonasson. Ja, visst är det rally där. Välkommen till Huddinge, William. Tack ska du ha. Tack, välkommen hem får man säga, eller? Ja, det känns skönt att vara tillbaka i Stockholmstrakten igen. Så att, det är bara leende. Ja, härligt. Och en rätt skön match att börja med. 10-3 på tavlan och det såg ut som ni hade ganska roligt där ute. Ja, absolut. Det är klart att det är kul när det blir många mål och det är många spelare med i målprotokollet. Vi försöker väl jobba varje dag och bli bättre och bättre på olika situationer och jobba oss framåt för att ha en så bra känsla som möjligt. Så att, vi tar med oss 3 poäng och det finns mycket att jobba på. Det låter bra att det finns en del att jobba på. Ja. Det vore ju tråkigt om det här var max. Ja, nej men absolut. Så är det. Så att, det är början på säsongen liksom. Vi har precis tagit igång så att det ska finnas mycket att jobba på. Och som sagt, det har vi. Så att, vi ser fram emot nya utmaningar framöver. Härligt, härligt. Du har fått tacka så mycket och önska lycka till framöver. Ja, tack så bra. Tack. Står här tillsammans med Viktor Andersson. Ja. 3-målsskytt idag. Igen. Ja. den är het, den här klubban. Ja, jag hade faktiskt en ny klubba idag, men den funkar så. Den också. Den funkar den med. Du har bud på 4 också. Ja, jag hade ett bra sista bytet. Men det ville sig inte den gången. Nej, men det blev 10 totalt ändå. Ja. Det får man väl se som rätt godkänt, va? Ja, jag vet inte. Vi snackade lite där nere. Vi hade bra powerplay. Vi torskade 5-5 idag, så... Det kan bli bättre. Men PP:et var bra, så det är bra. Härligt. Hur känns det annars i truppen nu då? Börjar liksom landa in alla nya spelare, ni börjar känna eller hitta varandra lite mer och... Ja, jo men det tycker jag. Jag tror det var Ville som var sist in här nu, så ja, vi har väl varit 2 veckor med den här truppen tillsammans då, så
Ja, vi börjar känna varandra allihopa och det är bra. Mm. Du åkte på en liten tjuvsmäll här i tredje perioden. Vad var det som hände där? Jag såg inte situationen direkt själv. Nej, det är sånt som händer där ute. Jag tror jag vände mig om passa Robin. Och han kommer väl en 5-6 sekunder efter då. Och fick mig armbågsskyddet, så jag hade landat på armbågen såklart. Men det är sånt som händer, det går väl hyfsat fort där ute, så ja, det gäller att vara med. Det gäller att vara med, härligt. Nästa match, Visby borta. Det är väl den matchen vi ser fram emot, va? Ja, det är väl en hatmatch. Det är väl alltid det, Huddinge-Visby, men det ska bli kul. Nu har ni ju flytet, så nu är det bara att köra vidare. Ja. Härligt, får tacka för idag. Tack.